Annars spelar Anthony en regissör. Det blir intressant. Skrev han ett jävla meddelande på engelska? Ja, men det är inte så bra egentligen. Alltså, den är öppen. Inte hur man delar den. Jo, Hio har jag hört om. Det är långt lång film. Precis som en barns flicka. Ja. Alltså, dude. Dude. Jag vet inte. What's wrong with people these days? Vi borde hänga med i lobbyn på den här jävla spisbyxeln istället för här nere. Fan, det kommer så att den här inte blir raidad för det blir ju andra spisbyxeln då kommer in lite utlänning och skriker lite i sina fickor. Never forget. Coola skytter, jag skriver ju i framtiden med bara laskrämmen som står och lurar. Ja, ser det redan. It's a motherfucking future. Nej, du vet, det är sånt råd där man bara, åh, stackars stridsvagnar. Och så postar de bara, åh, 10 yard. Och så bara, åh, I destroy tanks. No, tanks are useless, va? Okay. We'll see. We'll see. Ja. Vad ska hända? Åh, okej, jag har svarat. Cowboy, 1-1, one check. Cowboy 1-1, Kunasan approach 070, 1-9 knots.